Det här är en CT-scanner, eller som man säger på svenska, en datortomograf. Och det är en teknik som gör att man kan avbilda hela kroppen, men i det här fallet så avbildar vi bröstkorgen, men framförallt hjärtat och kranskärlen på ett väldigt enkelt sätt. Man kan avbilda hjärtat under ett hjärtslag, och det är en billig metod, den är säker för patienten och den ger en bra uppfattning om hur kranskärlen ser ut. Och ser man kranskärlen och de ser normala ut, då kan man säga att det är mer än 99% att de är friska. Det vi har gjort nu är att vi använder den information som vi har samlat in under bråkdelen av en sekund och patienten redan gått hem, så kan vi ta den informationen och arbeta vidare med. Och vi kan simulera hjärtats funktion så att vi får mycket mer information som finns gömd i all den här stora datamängden som finns i bilden vi har samlat in, så att säga. På samma sätt som att luft strömmar kring ett flygplan eller en bil, så kan vi använda samma metoder och matematik för att beräkna hur blodet strömmar i kroppen och i det här fallet då i hjärtat. För att kunna kontrollera att det här stämmer nu, det vi har beräknat i datortomografen när patienten har legat där, så har patienten fått lägga sig i magnetkameran. Vi har frågat om patienten vill vila en stund i magnetkameran, och där kan vi få den riktiga hastigheten. Vi kan faktiskt mäta flödeshastigheten med hjälp av magnetkameran, och så kan vi jämföra informationen mellan varandra, så att säga, och se om det stämmer det vi har simulerat fram i datortomografen. När vi fick resultaten så kunde vi konstatera att det stämde verkligen det som var simulerat från datortomografidata med det som vi verkligen hade mätt upp i magnetkameran stämde. Då kan man ju undra varför inte alla patienter kan få vila sig i magnetkameran från början, och så kan man spara på datortomografiundersökningen. Till saken hör att vi har ju redan undersökt hjärtat för att se hur kranskärlen är med datortomografen, och då har vi all information. Beräkningen i sig är ganska krävande. De tar stora resurser i anspråk. Vi använder Nationellt superdatacentrum här i Linköping för att göra våra beräkningar. Men vi hoppas på att i framtiden kunna göra beräkningen direkt på datortomografen. Ja, vi har utvecklat tekniken för att analysera blodflöde i hjärtat med magnetkamera under många år. Och den tekniken används nu i både forskning och klinisk över hela världen. Men med den här nya tekniken med en datortomograf, då kan vi undersöka patienter som vi innan inte kunde undersöka. Så till exempel patienter med hjärtflimmer, patienter med metall i kroppen som en mekanisk hjärtklaff eller en pacemaker. Barn är också lättare att undersöka nu, för hela undersökningen går mycket snabbare och det finns fler datortomografer än magnetkameror i världen. Här vid Linköpings universitet har vi en stor arsenal av infrastruktur. Allt ifrån datortomograf och magnetkamera till en superdator. Och givetvis är det jättebra att ha hårdvaran, men utan kunskaper om hur man ska använda de här kommer man ingenstans. Och det har vi inom strömningsmekanik, bildmedicin och hela vägen till kliniska frågeställningar.